Okej, nu börjar snart striden. Får vi se här. Ja, bra. Någon satt ut en bil. En till bil. Klarar vi oss ett tag här? Karate Fighter. Reptile. Det är alltid lite långsamt i början, men det är ganska många spelare med i det här spelet just nu som har ganska bra ton. En bil här, en sniper och tre bilar. Kommer den? Boss one. Den första bossen kommer i våg 8. Vilken biff. Vi vinkar till hen.
hoppas jag. Okej, jag får placera en sån här kula. Lång kamp det här om en stund. Thank you.
för nästa våg. Överlevde du det där? Men du har inte sett något. Oh!
att de förklarar lite längre. 2.34, 2.38. Okej, nu kommer den. Dags att mäta din död.